Nej men god dag, Vi har kommit in och vi ska ta och titta på den första metodiken som vi kan använda oss av för att göra CSS. Den första metodiken heter OOCSS. Vi kommer att kika på nu vad OOCSS är för någonting och OOCSS är då en strategi som handlar om att separera struktur ifrån utseendet i CSS-filen. Namnet OoCSS kommer ifrån Object Oriented CSS. Man har försökt att använda en del av de tekniker som gjorde språk som exempelvis Java och C-sharp stora i och med den här objektorienteringen och vi tillämpar helt enkelt de teknikerna på våran CSS-fil. Med hjälp av OCSS så ligger det ett ganska stort fokus på att återanvända saker. I och med att du i OCSS ser till att identifiera objekt snarare så kan du använda den här objekttänket på väldigt många olika detaljer väldigt många utav de fullskaliga ramverken som vi kommer att kika på senare i kursen använder sig av just OOCSS för att göra det här. Det finns två stora regler som man använder sig av i OCSS. De här två stora sakerna är separera struktur ifrån skin eller utseende. Och den andra är att vi separerar containern ifrån content. Jag tänkte vi kan väl ta och kika på ett litet kodexempel på hur det där går till helt enkelt genom att separera de där två. Så in i kodmiljön. Och den första regeln lyder att vi separerar struktur ifrån innehåll. Här har vi till att börja med två stycken knappar. De här knapparna är inte gjorda enligt någon specifik modell. De helt enkelt bara ser ut som de gör. Vi känner säkerligen i en utseendet att vi skriver en button och sen så har vi en annan button och vi separerar ingenting. Vi helt enkelt bara gör knapparna som de är. Om vi gör om de här knapparna för det kan vi göra. Vi kan identifiera ganska enkelt vissa saker som är eh, helt enkelt struktur och vissa saker som har med utseende att göra. Så vi gör om de där knapparna till en OCSS-modell istället. Det vi kan konstatera här är att vatten har en viss färg. Vi kan väl göra så där så vi ser bägge båda ungefär. Vatten har en viss färg. Button 2 har en annan färg. Det som då är gemensamt här är dess skin. Så utseendet, det vill säga det som finns i skin, har vi då separerat utifrån strukturen. Så här har vi då en variant där vi använder OCSS för de här knapparna och här har vi en variant där vi har så att säga kört på lite mer som vanligt. Det var den första regeln. Separera struktur ifrån utseende. Den andra regeln handlar om att separera containern ifrån dess content. Så hur funkar det då? Jag tänker mig att vi har en originalutseende som är på det här sättet. Vi har en Sidebar och i Sidebaren finns en lista och listan har en header och listan har en body. Så här hade vi antagligen skrivit våran CSS från start så att säga. <hör> nu ska vi då göra det här enligt OOCSS och regeln som vi har att följa är att separera containern ifrån innehållet i containern. Så <hör> när vi har OCSSat den här så får vi någonting åt det där hållet. Vi har här separerat helt enkelt containern Sidebar till ifrån innehållet i sidbaren. Så våran Sidebar det är helt enkelt våran container och det vi har listat ut är de sakerna som har med containern att göra. Därefter så har vi separerat ut de sakerna som har med innehållet i containern att göra. Marginalen som vi har på den här listan exempelvis är ju en marginal som har att göra med innehållet i containern medan den där marginalen är själva sidebarens marginal. Så där har vi exempel på de två stycken reglerna som finns inom OOCSS. Separera containern ifrån innehållet och separera strukturen från det skin som man har. Om vi bara följer de här två relativt enkla reglerna så har vi faktiskt eh, nyttjat de två stora sakerna som har att göra med OOCSS. Separation av struktur och utseende och separera containern ifrån dess content. Det är de sakerna vi framförallt försöker att åstadkomma. Det finns många fördelar med att använda sig av OCSS, som vi säkerligen redan nu kan förstå oss på att det gör. Vi kan mycket lättare återanvända komponenter och det är nog det som är den stora fördelen med just OCSS, Det är framförallt det man siktar på vad det gäller OCSS, Just att kunna återanvända saker och ting. Det blir avsevärt lättare att underhålla ett projekt som är gjort med OOCSS och dessutom så blir ju skalbarheten väldigt fin när vi använder oss av OOCSS. I och med att vi hela tiden definierar små så kallade helper classes för att göra till exempel saker och ting rundade så kan vi då återanvända det där på alla saker som vi vill ha just rundade. Naturligtvis så finns det en del nackdelar med OCSS också. Inga stora om du frågar mig. Inlärningskurvan blir lite bökig. Det är lite svårt att sätta huvudet runt hela den här begreppsvärlden med att separera content från container och så vidare. Det finns ju visserligen bara två regler men det kan vara lite bökigt att tänka i de nya banorna för att göra en sida på ett objektorienterat CSS-sätt. Ett annat litet exempel på OCSS har vi här. Vi har en button som vi har gett klasserna button och primary. Det här kan också vara en bra grej i och med att vi objektorienterar saker och ting så vill vi ge allting klasser. Vi vill helst inte sätta några regler på till exempel button. Det bryter lite grann mot filosofin. Så det vi vill göra är att sätta klasser på saker och ting. Istället för att kanske göra som vanligt och göra en klass som heter Min knapp så vill vi göra det på ett oocss maner och istället säga oss att vi har en button class primary. Den är även en klass av typen button. Och sedan så säger vi att button ska ha den här eh, modellerna, de här reglerna ska ligga på våran button. Och dessutom så är den här button av typen primary. Och för primary så gäller dessutom de här sakerna. Saker och ting som är primary på våran sida eh, lyssnar till Saker och ting som har med klassen Primary att göra. Och alla knappar som vi använder oss av kan då helt enkelt använda sig av klassen Button av den enkla anledningen att klassen Button är den klass som vi använder oss av. Så, eh, lite mer om det där då. Om vi skulle ta och kika på lite exempel på hur man kan använda sig av det här med OCSS finns det ett par webbsidor jag kan rekommendera. Om vi börjar med oocss.org. Här har vi liten, en liten introduktion till hur det kan tänkas fungera. I mitt tycke är det här kanske ingen fantastisk webbsida. Jag brukar söka mig till Smashing Magazine som vanligt som har en väldigt bra introduktion till hur man använder sig av objektorienterad CSS. Det finns dessutom på eh, KeyCDN en ganska bra bloggpost om hur man skriver objektorienterad CSS. Så på det där sättet så kan vi då använda en av våra tre metodiker för att göra CSS-kod. Objektorienterad CSS heter den här tekniken och den är ganska så välspridd och används i ganska många olika sammanhang och eh, värt att nämna är ju att väldigt många utav de här större ramverken som vi kommer att stöta på senare är gjorda väldigt tajt med OOCSS-modellen. Sådär, nu tycker jag vi tar och kikar på lite praktiskt om OOCSS också.